På sommaren är det en vacker. Ja, det förstår jag. Bara gå ut och sätta sig. Ja. Men det är så stort. Du kan inte sitta runt om. Har han kompisar i samma ålder eller? Hey Tony, there you go. Alltså. Smile. Nej, men att hon har också Bra. skada och slag. Så då är det ju inte så långt. Nej, det är inte titta långt. var de På bor. andra sidan. Mm. Ja, det ska vara jättefestligt. Ja. Ska du bila ner då? Ja, i så fall att det blir av. Och då blir det då måste det bli i slutet här på februari eller början på mars. Så. Så. Det kan vara tråkigt väder i Tyskland. Jag var till Sverige. Men sen när du kommer längre ner blir det inte så tråkigt. Nej. Det är det. All right. Ja. Men det är ju, det kan ju. Say something. He never does. Hello. Tony pratar med pappa. Yep. Yep. That's a Benson for you. Ja. Very few words. Håll käften med den apparaten. There you go. Ja, hon filmar ju. Håll käften. Ja, men vet du vad hon filmar för? Så att farfar får se det. För han är ju i Amerika. Han får inte se det annars. Hej gamla gubbe. Gamla gubbe. Säg hej farfar. Säg hej farfar. There's the lamp. That's it for now. Vad är det gjort? Gorgonzola. Hej mormor. I love you. Jag älskar dig också. Vad sa du? Jag älskar dig också. Ja, det är bra. Oskar, nu filmar... Vinka. Ja. Let's see what we have in the oven. Det är bland annat sen och peppar och paprika. Ugnen filmar. Du kan öppna där så får du se. Oh yeah. Älgstek. Too bad we can't smell it. Very good. Don't you have a smell? Skinka. Yeah. Oh yes, thank you. Say hello. Jag är så snygg så... Ja. Jättesnygg. Jag säger det med. Ja. Ni ser Oskar. Ja. Ja. Jättesnyggt. Kan du tända lampan här? Så vill jag ha en utsmultna. Hej. Ligger där. Du filmar. I love you, Atomder. Ska vi filma så jag får på dig mamma på kameran och så säger du I love you och ger en reklam. Ja, jag gör ju det. Det luktar gott. Ja. Titta på de där killarna. Nu står den ungefär på 75. Get off me. Jo, låt den vara för det är så fint. I don't think he's filming. Så vacker fru. Brava. That was good. You're doing dishes now. There's something you don't see very Your often. mother's making I'll take a faces. picture of that. Yeah. Your mother's making faces into the camera with lettuce sticking out of her mouth. Newcastle.
Stockholm. First time I've been here in the winter with the sun shining. In Gamlestan. Oh, there you go, that's good. There's a man down over here. Det är så djurfasten va? What's the name of it? Chapman. Chapman. That's it. Morfar sailed on that when he was young. That's the church there when I got married. Up there. The blue roof. Oh, wow. Yeah. That must have cost some money.